fredag eftermiddag 24, så det börjar väl bli fredags tacodags för en del. Men själv har tagit ut lite tågårder. Jag ska köra härifrån här om 40 minuter. Härifrån till Jönköping och till Falköping. Jag ska sova. Men det är ju redan mörkt ute, först klockan bara 24. Och ingen snö som hjälper till med ljuset. Så det blir lite mycket filmat nu upp till Falköping. Men imorgon bitti så börjar jag där. Då ska jag köra Falköping till Hallsberg. Och sen från Hallsberg tillbaka till Falköpingen. Så, och det är på dagsljus imorgon bitti. Vid 8:30 ska vi avgå från Falköping. Byta av ett tåg så de kommer från Göteborg. Då får ni följa med. Härligt fredagsväder att jobba i med. 4 grader och regn. Runt. Tåg står ute någonstans. Jag skulle ha kommit in. Ja. Eller väl hittade så småningom. Hittade mitt tåg. Nu ska jag köra här från Nässjö via Jönköpings godsbangård och där ska vi koppla på massa mer vagnar. För just nu är tåget bara 200 meter långt, 203. Och av de 203 så har vi 2 lok också. Ett lok också har vi i Jönköping. Men då ska vi hänga på lite mer vagnar där, så då blir tåget brukar bli knappt 600 meter långt. Och sen ska jag bara köra upp till Falköping och bli avbytt där. Sen är det att gå till hotellet och käka lite mat och sova gott. Men nu börjar det strax bli dags att rulla här från Nässjö. Tåget här i Jönköping. Det är lite dåligt. Jag ska gå upp på andra sidan. Nu är det 597 meter. Lite mer tåg nu i alla fall. Men det var fortfarande bara 1100 ton. 1200 kanske. Då ska vi bara göra ett bromsprov här med. Så ska vi nog
få åka till Falköping sen. Jag har tagit mig till hotellet och utan problem. Jag har till och med hunnit vara och äta borta på Leris. Och nu ska jag titta lite på YouTube, äta lite godis. Ta det lite lugnt. Klockan är nu 22. Så det börjar bli dags att gå och lägga sig. Taxin kommer och hämtar mig 7:15 imorgon. 7:10 förresten. 7:10 kommer taxin. Bort till stationen. Och sen ska vi byta av ett tåg som kommer från Göteborg. Och ska till Hallsberg. Så då tar vi det. Kör till Hallsberg. In på I-gruppen där. Blir av i vagnarna och parkerar loket. Och sen är det lite rast och lunch. Sen byter vi av ett tåg som kommer från Gävle. Byter av det där i Hallsberg och köra det hit. Och här blir vi och byter upp. Tar en annan förare över. Kör vidare till Göteborg. Och sen ska jag hoppa på ett resande tåg här och åka ner till Nässjö. Sen arbetsdagen slut imorgon. Men då är klockan 18 nästan. 17:55 tror jag slutar imorgon. Så det blir bra. Men imorgon kommer det vara ljus där, så imorgon får ni åka med. Ska vi se om vi kan hitta det i Hallsberg och T-gruppen. Och har du Instagram så följ mig gärna där på Insta. Och faktiskt en liten kul grej är att på måndag om en vecka framåt så kommer jag att gästa Green Cargos officiella Instagram. Så vill ni följa med mig en vecka i stillbildsformat istället, så hoppa in på Green Cargos officiella Insta. Jag lägger den. Så ses vi där på måndag om en vecka framöver. Men nu är det YouTube-dags och lite godis. Och sen ska jag sova gott. Så får vi ses. Får vi ses imorgon bitti. Väckt av föraren ska byta av. Han är tidig. Han undrar om jag vill komma iväg lite tidigare. Så jag klär på sig och bokar om taxin. Klockan är nu. Vad är klockan? 28 kanske. En halvtimme tidigare än vad jag hade tänkt. Frukostbuffé här. Däremot så finns det frukostpåsar. Om man klarar av att öppna kylskåpet. 220 hade jag. Där var har vi. Två mackor och en juice. Det bra är att man kan fylla på om man vill ha lite mer. Jag vill nog faktiskt ha ett ägg och en... Ett ägg och en galla tror vi. Ja, oj, förlåt. Lite närgångt. Svårt att göra allting med en hand. Ja, jag får ställa ifrån den här lite så länge. Jag ska packa ner det här väskan. Ska se om det finns någon kaffe eller något. Finns det.
sen såg jag att taxin kommer. Sen kaffe tror jag. Snabbkaffe. Var det här varmt? Nej, inte så värst. Som papperskorg. Jaha, jag får nog klara mig utan kaffe. Hur ska det här gå? Ja. Det får gå tills jag kommer till Hallsberg. Ja, jag ska hoppa jackan här nu. Och så. Då går vi ut. Ja, ses om en stund. Jag hittar kaffe. Jag såg när vi åkte förbi Ica med taxin. Ica var. Så jag hoppar av här. Jag ska få lite kaffe. Kan inte leva annars. Ja, här är mitt tåg i alla fall. Jag såg att han rullade in precis samtidigt när jag klev ur taxin där och skulle in på Ica och ta kaffe. Ja, det är bara att promenera fram till loket. Så vi ser. Det är ganska långt i alla fall. Då tror du inte att jag tappat nu. Tror du inte att jag tappat kaffemuggen? Jag hällde över det i termosen istället. Så det är ingen fara. Ska vi se vad vi har. 1635 kom. 667 meter. Det var ett riktigt tåg. Ett lok. Här är det 2 1077. Så vi får väl se hur det här går. Ska det gå bra?
Västra stambanan, två spår. Ja, mitt spår. Och ytterligare ett spår här på sidan av Gårdsjö. Här kommer det grönt nu. Det kommer från Kinnekullebanan kommer ut där. Ja, ursäkta. Jag är i alla fall i Gårdsjö. Och skulle släppa förbi dels det tåget här som kommer från Kinnekullebanan. Och sen skulle det komma två andra tåg att passera på stambanan också. Så tre tåg skulle jag släppa förbi här. Och det har varit jättesmidigt, jättebra tågföring hit. Jag har gått över två gånger på högerspår och släppt förbi tåg. Det har funkat jättebra. Och trots att det här tåget är så långt och tungt, 1667 meter, 1685 ton och att det småregnar lite så har det dragit på riktigt fint. Inga som helst problem. Vi kan titta ut där för att se. Och vi kan se ända mot tåget där ute. Nästan inte. Han ser nästan lite om det i dimman. Härifrån sen har vi väl lite drygt en halvtimme. Till Hallsberg. Då ska du få följa med in där på i-gruppen. Bli av med vagnarna så ska vi växla in loket i loksnallet.
precis, den kommer den. Den hänger av. Så går det på växlingsläge. Så får vi se. Och så ska vi se om man visar klart. Ja, där fick vi klartecken. Och då kör vi.
då så ringde ju lokväxlaren på väg in här och frågade vart jag skulle ställa slaggen i kallaste här spåret. Och jag ställde det på och jag skulle lämna det igång. Nu ska vi strax iväg igen. Så då tar vi och plockar ihop mina grejer, mitt skräp. Packa ner kaffet som fortfarande är kvar. Inte allt. Soppåsen är upp här. Lämnar vi loket här. Så här, sen är det lokaler här borta. Det är ute mellan loken. Mellan loken där då. Utan den grinden. Nu skulle jag börja jobba igen. Tåget jag ska byta av en timme sent ungefär, det kommer från Gävle. Så det är bara att sitta ner, ta det lugnt, titta på Super G. Det är det väl just nu. Då har det blivit dags att börja jobba lite. Han är en timme och en kvart sen ungefär. Men han är strax på ingång. Det ska vara en RC4 1163 tror jag. Jag ska strax komma här bortifrån någonstans. Så får jag se vilket pasståg jag hinner med från Falköping sen. Det skulle ha åkt mig ju definitivt missat. Det vill säga, några tåg går det väl från Falköping. Kommer det någonting där borta?
Där rullar mitt tåg iväg. Eller ja, nu är det inte mitt län. Jag missade bara mitt pasståg också med 6-7 minuter typ. Då ordinarie pasståget hem är det. Men då får jag vänta en timme till nästa då. Det är en timme övertid då. En timme sen så är jag då tillbaka i Nässjö. Så då ska vi gå in på kontoret och skriva en övertidslapp så vi får betalt för den där timmen. Jag ska sätta mig i bilen och åka hem. Gå till igen och jobba imorgon. Ett riktigt stort tack till alla ni som tittar. Kommenterar och ställer kul frågor. Så, ni inspirerar. Vi ses i nästa video. Tack så mycket.